Hej! Vad kul att du vill starta företag tillsammans med andra. I den här serien så får du lära dig de viktigaste delarna inför starten av ett Tillsammansföretag. Jag heter Alexander och är företagsrådgivare på Companion. Och Idag ska jag berätta för er om affärsplanen. Affärsplanen är ett viktigt verktyg som hjälper er att analysera era och marknadens förutsättningar, behov och mål. Med en genomarbetad affärsplan så ökar ni möjligheterna och minskar riskerna. Men det är inte bara ni som behöver affärsplanen för att hjälpa er att komma överens och sätta era mål, utan andra vill också se den. Banker, finansiärer och andra intressenter. Men ni kan inte veta allting på förhand, utan ni får undersöka, analysera och tänka efter. Det finns en uppsjö av affärsplan som alla, på internet. Men det viktigaste är inte vilken mall ni använder, utan att ni faktiskt gör en affärsplan och att ni sätter ner och diskuterar och analyserar era förutsättningar. Idag så ska jag gå igenom de viktigaste delarna i affärsplanen. Och vi ska börja med affärsidén. Affärsidén beskriver hur ni kan tjäna pengar på att lösa era kunders problem. Men vad är det som gör att kunderna ska köpa av just er? Vad är det som gör er unika? Är det så att ni har bättre priser, en bättre kvalitet eller är mer effektiva? Om ni kan formulera en tydlig affärsidé så blir det lättare för er att kommunicera, både med er själva och era kunder. Men vilka är det som är era kunder? Tillhör de en speciell målgrupp? Försök beskriva en kund och hur den kunden kan bli hjälpt av er produkt eller tjänst. Om ni kan identifiera en tydlig målgrupp så blir det lättare för er i ert marknadsföringsarbete. I omvärldsanalysen så beskriver ni era konkurrenter och trenderna i er bransch. Vad är det era konkurrenter gör bra och mindre bra? När ni väl känner till er omvärld så kan ni lättare positionera er på marknaden. Organisationen i företaget är också viktigt. Fördela rollerna mellan varandra. Vem är det som ska sköta bokföringen, ha koll på ekonomin och göra marknadsföringen? Är det så att ni sitter på några nätverk som kan hjälpa er i företagsstarten? Och ni behöver komma överens om hur ägandet ska vara fördelat. Vem ska sitta i styrelsen till exempel? När ni väl har fördelat era roller så blir ni mer effektiva i ert företagande. Nu när ni har formulerat era affärsidé, gjort en omvärldsanalys och identifierat era kunder så är det dags att ta reda på hur ni ska nå ut på bästa sätt. Hur ska ni marknadsföra er? Gör ni det via Facebook, med lappar på stan eller genom personliga möten? En smart idé kan vara att göra en marknadsföringsplan där ni sätter upp de olika aktiviteterna som ni har för att se vilka som ger just bäst resultat. Juridiken i företag kan kännas svår men är väldigt viktig. Vilken företagsform är det som passar bäst för just er? Kan det vara aktiebolag, handelsbolag, ekonomisk förening eller enskild firma? Utgå ifrån hur ni valt att organisera er och se vilken företagsform som passar just er bäst. En annan viktig juridisk fråga kan vara om ni behöver några avtal, till exempel patent eller varumärkesskydd, eller om ni behöver lösa eventuella framtida tvister genom ett kompanjonsavtal. Nu är det dags för er att göra en budget och se om er affärsidé är ekonomiskt hållbar över tiden. En budget är en prognos över era intäkter och kostnader. Gör den månad för månad och se när ni kommer till en nollpunkt där era kostnader möter era intäkter. Ser ni att ni har mer intäkter än kostnader, då vet ni att er affärsidé håller måttet. När ni väl är klara med er budget så är ni nära företagsstarten och då är det dags för att göra en tids och handlingsplan. Dela upp arbetsuppgifterna mellan varandra och sätt ut tydliga deadlines så vet ni när ni ska vara igång. Att starta företag är kul, men det finns också vissa risker förenat med företagsstarten. Vilka risker står ni inför? Är ni på en marknad med stenhård konkurrens? Är det någon som kanske behöver säga upp sig från jobbet? Eller finns det en risk för konflikter? Vad är det ni kan göra för att minimera era risker? Gör en riskanalys så att ni kan känna er säkra när ni startar ihop. Nu är ni snart klara. Men hur ska ni fira er start? Ska ni ha en lansering, en fest eller kanske bara få en god natts Det är ju faktiskt upp till er. Det är ni som bestämmer. Så när ni nu sätter er ner för att skriva affärsplanen, fokusera på era minsta gemensamma nämnare. Och ta god tid på er. Diskutera och analysera. Det kommer att vara värt mödan, jag lovar er. Och kompanion finns här för er hjälp. Och glöm inte, fira era framgångar. Det är ju faktiskt kul att starta företag tillsammans. Ni kanske undrar om det finns några mallar? Nere i beskrivningen så har vi samlat ett helt gäng. Ta den som funkar bäst för er. Nästa gång ska vi prata om hur vi kan göra er affärsidé lönsam genom att jobba med budgeten. Så missa inte det. Vi ses!